Så, då har vi kommit fram till det roliga, nämligen att börja spela in. Vårt tema handlar om deckare, så jag har ju valt att låna en deckare givetvis utav en av våra elever. Jag tänkte att jag skulle läsa lite för att ha det som test. Gå på räck. Jag låg under sängen och kunde höra tjuvarna rota omkring ute i vardagsrummet. Hoppas de inte får syn på mig. Jag var så rädd att jag knappt vågade andas. Plötsligt så öppnades dörren och någon kom in i rummet. Stopp. Så. Skulle det nu vara så att man kommer av sig eller råkar få med något ljud som man inte vill ha med, så är det ingen större fara, för det kan man rätta till i efterhand. Jag tänkte att jag skulle visa hur man gör. Jag råkade nämligen hosta här i början, vet jag. Går till början. Ska vi se om vi kan höra den. Vi spelar upp. Vi ser. Där kom den. Det är kanske inte så roligt med en hostning när man ska spela upp det här. Så då gör man så här. Gå till början igen. Här uppe, se till att du har markeringsverktyget förbockat här. Gå ner på ljudspåret. Vänsterklicka och dra och markera. Så ligger min hostning här nu då. Sen ska man då få bort den här. Hur gör man då? Jo, det är inte svårare än att man går till saxen här och klickar på den helt enkelt. Så. Och hostningen är borta. Så råkar du komma av dig eller få med något oönskat ljud, gör en liten paus, fortsätt sen och läs, så kan man rätta till det i efterhand. Det var det. Hur kan man spetsa till det här ytterligare då? Jo, jag tycker det är lite trevligt att ha någon form av vignett innan själva deckaren startar. Vignettmusik, vanlig musik, effektljud finns att hämta hem på någonting som heter Multimediebyrån. Nej, förlåt. www.multimedia.skolverket.se ska det vara. Där finns det mängder av smått och gott som kan användas till sådana här saker. Och det är gratis och det är lagligt, så det är fritt fram att ladda hem. Jag har i alla fall hittat en vignett som jag tycker passar till just den här saken. Jag har laddat hem den till min dator. Och nu ska jag då försöka få in det här i mitt projekt. Jag går upp på projekt, importerar ljudfil, letar upp den. Passande nog så heter den Mardröm. Går ner, öppnar den. Och vips så kommer den in här. Om jag nu bara vill lyssna på själva Mardrömmen här nu då och inte vill ha med själva det som jag läste in här uppe, så går man ner på solo, klickar. Då ser ni att ljudspåret blir grått ovanför där. Vi kan lyssna lite får vi se. Det där blir alldeles utmärkt. Det låter lite Hitchcock över hela tycker jag. Effektljud är också bra att lägga till för att förhöja stämningen i själva deckaren. I just den här deckaren så nämndes det om en dörr som öppnades. Och även här har jag hittat ett bra passande ljud på Multimediebyrån. En gnisslande dörr. Jag sparar hem det till min dator. Går till projekt. Importerar ljudfil. Här nere har vi någonting som heter Door. Vi öppnar den. Och så kommer dörren här. Ska ta bort solo här. Så. Ska vi lyssna på den här med. Får se. Solo. Och går upp på play. Den där dörren behöver smörjas. Det hörde jag. Men den passar utmärkt till min deckare i alla fall. Så, då har vi gått igenom att spela in själva ljudspåret.
och vi har tittat på hur man infogar ljudfiler. Nästa film kommer att handla om time shift, nämligen att lägga saker och ting på rätt plats. För nu ligger de ju bara inkastade rakt in i ljudfilen här. Och det funkar ju inte. Så missa nu inte nästa film, för då ska vi pussla och lägga saker och ting på rätt plats. Tack så länge!